också nästa artist, fastän på dansbanorna runt om i landet. Och i Melodifestivalen har hon varit med så många gånger, så att det är väl rekord där också snart. En gång vann hon och förde vidare Sveriges stolta tradition utomlands att sjunga Lo. Lo? L-O? Lo med två O. Ja, det är engelska och betyder toa. Just det. Först var det Waterloo, sen kom Digilo. Och så sist fick man ju byta ut fyra bugg mot Boogaloo. Då vet jag vem det är. Det är ju hon som alltid är kär och galen! Just det. Det är jag som är Lotta Engberg. Jag är egentligen ganska vanlig. Väldigt vanlig. Mycket vanlig är jag. Surströmming tycker jag om jättemycket. Jag tycker om Lottakåren. Det värsta jag vet är människor som är dumma. I mitt tidigare liv så har jag gått på musikskolan, jag är utbildad musiklärare. Lyssnar jag på musik så lyssnar jag på klassisk musik. Min sångkollega Peter Ås, han är inte så nöjd med mitt utseende när vi sjunger duetter, för jag har en leverfläck på näsan och den brukar han alltid sjunga till. Ja, som barn var jag lugn, stillsam, lekte själv, inte alls som jag är idag. I tonåren blev jag ungefär som jag inte var när jag var barn. Det bästa partiet i min låt är från bam, bam.